Jag vill hälsa er alla välkomna till detta hus, fyllt av kultur, och som idag ska kompletteras med ett riktigt stadsarkiv. Särskilt välkommen till vår landshövding och till kommunstyrelsens ledamoten, till lika kultur- och fritidsnämndens ordförande Inger Märta Grönlige, som så småningom ska inviga själva stadsarkivet. Innan vi får lyssna till Ingemar Eliasson så ska vi se om inte drottning Kristina vill göra oss ett besök och kanske även träffa vår borgmästare som har kommit hit idag. Majestät som flyktar in i historien och arkivet, herr borgmästare, mina damer och herrar, ärade kristnahamnare. Välkomna till den bleka novembersolen och en högtidlig invigning utav stadsarkivet i Kristinehamn. Det är klart att stadens privilegiebrev måste förvaras där och att det ska finnas i ett arkiv som är värt att innehålla den typen utav dokument. Jag tycker att drottning Kristina bara blir yngre och vackrare med åren. Jag är säker på, kära vänner, att åtminstone två upplevelser delar ni med mig och som är relevant i ett sammanhang som det här. Dels att någon gång har hittat ett gammalt brev eller annat papper från mormors eller farfars tid och tagit i det med vördnad, blivit glad över att det inte hade kastats bort, känt samhörighet plötsligt med den tid i vilken det utspelades. Tänkt och samtalat och funderat om hur det kan ha varit då. Och för det andra, någon gång har letat efter ett papper som ni vet att ni har, bara inte var. Ni har vänt upp och ner på allting, på alla högar, hittat papper som ni hade glömt att ni hade och egentligen inte letade efter. Men blir irriterade att ni har funnit för att det påminner er om en massa dåliga samveten. Lovat er vid sådana tillfällen att någon gång skaffa ett system som hjälper er att hålla ordning på allting. På räkningar och brev och anteckningar och kom ihåg lappar och tidningsurklipp och allt annat sånt där. Som man vill spara och lätt plocka fram när man behöver det. Visst har ni också sådana upplevelser gemensamt med mig. Det är precis vad arkiv handlar om.
Och ett stadsarkiv, det är att hålla god ordning på det som är vårt gemensamma minne, våra gemensamma dokument. Därför är det så viktigt att det är ordning och reda och att det finns i gott förvar. Våra egna privata upplevelser av de båda slag som jag exemplifierade med är i högsta grad relevanta för hur ett arkiv, ett offentligt arkiv som detta, ska organiseras. Vad ska sparas och hur ska det sparas? Vad utav allt det som vi producerar i form av handlingar och protokoll och anteckningar och brev, utkast, tidningar och nu också för den delen elektronisk post. Och hur ska vi ordna det så att vi hittar det vi vill när vi behöver det, så att vi kommer ihåg att det finns och så att det blir lättillgängligt. Det är så lätt att glömma bort att det vi gör idag är historia imorgon. Som den här invigningen till exempel. Kanske vill någon om 50 år ställa till en liten ceremoni till det då 50-åriga stadsarkivets minne och jubileum. Och vill därför få reda på hur gick det till den där dagen i november när stadsarkivet invigdes. Finns dokumentationen kvar? Finns programmet från invigningen sparat? Vilka var där? Vem var det som invigde? Och han som pratade, vad sa han? Och nu börjar det bränna till. För om man tänker så att det kan komma att sparas till eftervärlden, då blir man också lite mer noga med vad man säger. Men också det som är stundens ingivelse, som inte är sagt och skrivet till historien utan till nuet. Sånt som till synes bara har ett tillfälligt värde kan behöva sparas som tidsdokument. Tänk till exempel på vad roligt det är att hitta en gammal annons från ur Kristinehamnsposten, eller om vi går många år tillbaka ur Värmlandsposten, från säg 50 år också då, 1948, och se hur man då annonserade, vad det var för priser, vad butikerna hette, vad det var för typsnitt, stadsmiljön, modet och mycket annat. Vad sa man då? Vad tyckte man? Höll man på Färjestad då också? Vad talar man om? Vad var det som irriterade? Vad var diskussionsämnena för dagen? Då för 50 år sedan, för 100 år sedan, när vi var små, igår. Att dokumentera tidsandan är en viktig del utav ett arkivs uppgifter. Det här arkivet som nu har ordnats efter, är jag övertygad om, arkivkonstens alla kloka regler. Det innehåller Kristinehamns officiella dokument. Och det är naturligtvis en guldgruva för alla som vill bekanta sig med sin stads historia. Från drottning Kristinas dagar fram till våra. Och nu har många utav dessa dokument kommit hem. Handlingar och protokoll som rör omkringliggande socknar. Ölme, Varnum, Visnum, Ruskoga och naturligtvis Visnumkil. Här finns nu också min hembygds officiella dokument som har förvarats fram till nu i Forshaga. Det är roligt att veta att det är i tryggt förvar, att det förvaras i ändamålsenliga lokaler och ändå är lättillgängliga för alla intresserade. Idag den 7 november är det runt om i Sverige arkivens dag. Det låter inte så upphetsande, men syftar förstås till att fler ska förstå hur spännande det kan vara att börja leta efter svar och leta efter hemligheter i arkiven. Men då behöver vi lära oss hur man letar sig fram. Den som inte kan orientera går lätt vilse i en stor skog. Men har man lärt sig kartan och kompassen och hur de samvarierar med varann, då är risken mindre. Så är det också i ett arkiv. Vi behöver lära oss
hur man orienterar sig fram för att hitta det dokument som man är ute efter. Därför är min förhoppning att det ska visa sig möjligt att här få också till stånd en sån information som behövs för att hitta bland hyllor och skåp och förteckningar. Jag hoppas att amatörforskare, nyfikna av alla slag och inte minst skolungdomen ska finna vägen ut till Marieberg och också utav det skälet och finna vägen in i stadsarkivet och fram till de uppgifter man söker. Med dessa ord så vill jag uppmana kulturnämndens ordförande att verkställa, se till att detta stadsarkiv måste bli öppnat och invigt. Linnés i Kristinehamn AB erbjuder ett trivsamt boende i centrala Kristinehamn och Bäckhammar. I fräscha, bekväma lägenheter med hög standard i den inre miljön och med uppvuxna grönområden i den yttre miljön kommer ni att trivas bra hos oss. Är du intresserad? Ring för mer information 13350 eller besök oss på internet www.linnes.se. Nu kommer Bridgestones dubbfria Blizzak MZ02 med ännu bättre grepp och bromsegenskaper på is, slask och snö. Dubbfria Blizzak MZ02 rullar mjukt och tyst och minskar vägslitaget. Blizzak MZ02 skyddar miljön liksom dig och din familj. De små, små luftbubblorna i det unika slitgummit suger upp vattenfilmen som gör vintervägen hal. Blizzak MZ02 från Bridgestone. Dina Blizzak-däck köper du hos Nya Gummicentralen.